Klockan är 14.00 och det är dags för frågestund. Talmannen och gruppledarna är överens om att rekommendera munskydd i kammaren och kammarfoajén när avstånd inte kan hållas. Den som talar i kammaren behöver inte bära munskydd. Munskydd får inte läggas på bord, talarstol eller stol utan den ska läggas direkt i en papperskorg som avsätts till munskydd. I varje bänk finns plastpåsar om du behöver ta dig munskydd där du sitter. När du är klar tar du på ditt nytt munskydd som du finner vid olika platser i salen. Använd handdesinfektion både före och efter att du har talat. Munskydd som tillhandahålls av RF ska bäras med den blå sidan utåt. Lämna inte använda munskydd vid en plats i kammaren och följ i övrigt de anvisningar som gäller för användning av munskydd som finns i varje bänk. Vid frågestunden behöver statsråden inte bära munskydd eftersom de svarar på en rad frågor med korta mellanrum under en begränsad tid. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med svar från statsrådet på längst en minut. En eventuell kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut. Ledamöterna ställer nu sina frågor från bänken och sitter i kammaren och statsråden svarar från talarstolen här framme. Därför måste alla frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Kontrollera att era kort fungerar innan vi startar, annars får ni komma fram och få ett nytt kort. Ledamöterna ska alltså inte komma fram till talarstolen och framför podiet för att ställa sin fråga. När frågeställaren får ordet meddelar även vem som blir nästa frågeställare. Den ledamoten ska då göra sig redo. En fråga ska vara övergripande allmänpolitiskt slag eller avse ett ämne som faller inom statsrådens ansvarsområde och rör dennes tjänstutövning. Idag är det 30 ledamöter som anmält att de ställer frågor. Min ambition är att så många som möjligt ska få ställa sin fråga och därför kommer jag inte att tillåta kompletterande frågor efter de första 8 frågeställarna. Jag ber alla deltagare att respektera talartider. Därmed så vill jag hälsa statsråden välkomna. Och frågor besvaras av statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna och statsrådet Jenny Nilsson, Socialdemokraterna. Statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, besvarar såväl allmänpolitiska frågor som frågor inom sitt eget ansvarsområde. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, ersatte sedan tidigare anmälda statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Ordet går först till Maria Malmö Stenegard, Moderaterna, för fråga och därefter gör sig Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Det vanligaste ursprungslandet för de som just nu söker asyl i Sverige är Ukraina. Människor som i princip aldrig har asylskäl. Det har gått så långt att det finns en ukrainsk jobbagentur som anordnar resor för att människor ska söka asyl här i Sverige. Väl här så bor de gratis under asyltiden och på grund av våra bestämmelser om spårbyte så kan de sedan söka jobb och få stanna som arbetskraftsinvandrare. Det här är ett utnyttjande av vårt asylsystem som är stötande och som tar resurser från de som behöver dem bäst. För bara några veckor sedan så sa migrationsminister Morgan Johansson att detta problem skulle lösa sig med den så kallade säkra länderlistan. Den har nu presenterats och bara ett fåtal länder är med, inte Ukraina. Morgan Johansson bedömde att en tredjedel av asylansökningarna skulle komma att omfattas. Nu blir det bara en tiondel. Varför? Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Till att börja med kan jag konstatera att säkra länderlistan kommer att innebära att de som kommer från länder med en väldigt låg beviljandegrad och som Migrationsverket bedömer vara säkra länder, de kommer man kunna vända mycket fortare än tidigare. Istället för att vara här kanske 3-4 månader, ja, då kommer de istället kanske vara här bara 3-4 veckor. Och det är ju själva det som vi ville uppnå och vill uppnå med säkra länderlistan. Sen vilka länder det är som sätts upp på den listan, det är enligt förslaget Migrationsverkets bedömningar och Migrationsverket som ska göra det. Och det här är i praktiken myndighetsutövning över enskild, vilket innebär att regeringen kan ju inte gå in och styra över Migrationsverket vilka länder som man ska sätta upp på det, utan det måste vara upp till myndigheten att göra det. Men det är klart att vi fortsätter att följa den här frågan noga, men jag kan ändå konstatera att säkra länderlistan kommer att innebära att man kommer kunna hantera fler fall mycket fortare än vad man kunnat göra tidigare. Tack så mycket, Maria Malmö Stenegard, Moderaterna. Varsågod.
Fru talman, vi har alltså en ukrainsk jobbagentur som anordnar resor för att människor ska utnyttja vårt asylsystem. Jag har föreslagit en lösning på det, att stoppa spårbytet. Morgan Johansson har sagt nej till den och istället lovat en annan lösning, att sätta upp Ukraina på en lista över säkra länder. Men när listan nu har kommit så finns Ukraina inte med. Så jag undrar, ljög ministern? Eller visste han inte om vad hans eget förslag innebar? Jag vet inte vad som är värst. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Nej, fru talman. Alla som har följt den här frågan vet att förslaget från början har varit att det är Migrationsverket som avgör detta. Och det är just för att det inte ska gå för allt för mycket politik i det. Utan det måste vara objektiva kriterier som man utgår ifrån, och så är det myndigheten som avgör det här. Om jag skulle lägga mig i det, då skulle jag omedelbart förmodligen anmälas till konstitutionsutskottet. Inte minst utom Maria Malmö Stenergårds parti. Så det där kan jag inte göra. Utan jag bara konstaterar att det är myndigheten som avgör detta. Och sen finns det andra sätt också att komma åt de former av kriminella förfaranden som det här handlar om. Och då handlar det om polisiära insatser. Tack för det. Adam Martinen, Sverigedemokraterna, och Nils Porup, Peter Kjensen, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, arbetet mot terrorism gör sig alltid påmint. Även om dåd i vår närtid kan ha ett terrormotiv eller inte, så lever vi alla med den skräcken om att det kan hända. Och vi har fått läsa förra veckan att en domstol i Storbritannien nekade en IS-kvinna att återvända till Storbritannien därför att hon ansågs utgöra ett säkerhetshot när hon ville överklaga att hon hade blivit fråntagit sitt brittiska medborgarskap. Samtidigt så kunde vi läsa hur chefsåklagaren på Riksenheten för säkerhetsmål gjorde bedömningen att man kanske väljer att komma tillbaka till Sverige just för att man kan undgå allvarliga straff i Sverige. Och det är ju en bild som Sverigedemokraterna har bedömt också är gällande. Vi har sett en rödgrön regering som har varit passiv, som inte har gått fram med de lagförslag som vi kan se i exempelvis Storbritannien. Min fråga är varför den rödgröna regeringen står fast vid ståndpunkten att man inte ska kunna frånta medborgarskap och neka IS-anslutna att komma tillbaka till Sverige och utgöra ett säkerhetshot på svensk mark. Tack för det. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack. Frågan om medborgarskap är ju reglerad i Sveriges grundlag. Det innebär då att man kan inte dra tillbaka medborgarskap, utan det, så ser det ut helt enkelt. Däremot så är det ju fel beskrivning att påstå att vi inte har vidtagit åtgärder mot terrorism. Det är snarare tvärtom. Jag påstår att det finns ingen regering som har gjort mer både när det gäller straffrätt och när det gäller ökning av de polisiära insatserna just mot terrorbrott än vad vi har gjort. Förra mandatperioden så kriminaliserade vi terrorresorna. Vi kriminaliserade samröre med terroristorganisation, att ta emot terroristutbildning, och vi utvidgade brottet när det gäller finansiering av terrorism. Vi satte dessutom av mycket större resurser både till polisen och till säkerhetspolisen, som då dessutom också fått bättre verktyg, hemlig dataavläsning och annat som gör att de kan följa de här terrorgrupperna på ett annat sätt än tidigare. Vi kommer att fortsätta att göra det. Det här är en oerhört viktig och prioriterad fråga för regeringen också framgent. Tack för talman. Tack. Adam Martinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag påpekar inte någonting som regeringen har gjort, utan jag efterlyser där regeringen inte har gjort och som ingår i en bred bedömning bland terrorforskare och många andra om att den rödgröna regeringen har varit saktfärdig och gjort för lite. Vi har alltså haft den sämsta regeringen i terrorarbetet i hela Europa. Andra länder kan frånta medborgarskap från de med dubbla medborgarskap och neka dem inresa i sina länder för att de anser att personerna utgör en säkerhetsrisk i deras länder. I Sverige så kommer folk tillbaka från Syrien och Irak för att de har rätt till att göra det. För att vår regering inte har vidtagit den här typen av åtgärder. Varför är det viktigt för regeringen att de ska vara svenska medborgarskap? Tack. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack för talman. Återigen, medborgarskapet är reglerat i grundlagen. Regeringen kan inte bryta mot grundlagen. Det tänker vi inte göra. Däremot tänker vi se till att fortsätta att utveckla de möjligheter vi har för att lagföra de individerna som det här handlar om. I nästa skede så handlar det om att kriminalisera deltagande i en terroristorganisation. Och där ser vi fram emot en utredningsförslag bara inom kort, för att vi idag ska kunna ta nästa steg, ytterligare ett steg i detta. Och jag påstår återigen att det finns ingen regering i Sverige som har gjort mer för att motverka och förebygga terrorism än vad den här regeringen har gjort. Tack för det. Nils Porup, Peter Kjens, Centerpartiet, och Elin Segerlind, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket. Samhället är ju allt mer digitalt, och det betyder också att samhällets beredskap allt mer är beroende av att de digitala tjänsterna och lösningarna i samhället fungerar.
Samtidigt ser vi att attacker mot digitala lösningar som håller sjukhus, vattenverk, energiförsörjning etc. igång faktiskt ökar väldigt kraftigt, som nu senast på Gotland här om dagen. Regleringen på det digitala området som de här olika myndigheterna ska leva efter är också otydlig, som vi har senast sett i Uppdrag granskning omkring de digitala vårdsystemen i Skåne. Och samtidigt som hoten mot samhällskritiska system blir allt större bidrar regelverken alltså inte till mer eller de bidrar till mer förvirring än tydlighet ofta. Samtidigt så ser vi att regeringen står på sidlinjen. Trots återkommande påtryckningar, bland annat från Centerpartiet, så finns inga tydliga rekommendationer från statlig håll kring hur vi kan säkra både medborgarnas integritet och samhällsberedskap på det digitala området. Så min fråga till statsrådet är, när tänker regeringen sätta fart på arbetet med att säkra samhällets digitala beredskap och tydliga regelverk för våra myndigheter och välfärdssektorn? Tack så mycket, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Det är sant att Sverige utsätts för attacker kopplat till digital infrastruktur. Vi ser att det drabbar både offentliga myndigheter, kommuner, privata företag. Det är också därför som regeringen har tagit en lång rad initiativ på det här området för att stärka vår beredskap och förmåga att hantera det. Ett antal myndigheter har nu startat ett cybersäkerhetscentrum där vi samordnar de vassaste förmågorna i Sverige för att både förebygga och stå emot den här typen av antagonistiska angrepp. Vi har skärpt lagstiftningen på flera områden, inte minst säkerhetsskyddslagstiftningen, och vi kommer fortsätta att skärpa de här kraven på myndigheter. Och det är också viktigt att vi får en rapporteringsplikt som utvidgas så att faktiskt alla de som utsätts för det här också rapporterar det, inte minst till Polismyndigheten som bygger ut sin förmåga att hantera de här frågorna både på central nivå och regionalt runt om i Sverige. Så det sker enormt mycket arbete på det här området. Vi kommer fortsätta att göra det också inom ramen för civilt försvar. Tack så mycket, Nils Poru-Petersen, Centerpartiet. Varsågod. Jag får tacka statsrådet för svaret. Samtidigt kan vi konstatera att Sverige ligger nummer 42 på National Cyber Security Index. Vi ligger långt efter de bästa länderna. Vi har inget systematiskt arbete för att säkra samhällets digitala säkerhetsförmåga. 60% av Sveriges företag har varit drabbade av ransomware. Hundratals sjukhus i Europa, USA etc. har varit helt nedlagda på grund av liknande attacker. Och en lång rad myndigheter, kommuner och regioner bryter mot gällande lagstiftning kring medborgarnas integritet för att lagstiftningen är otydlig. Regeringen svarar på bland annat våra initiativ om minimistandarder, tydliga rekommendationer och IT-haverikommissionens utryckning. Statsrådet Mikael Damberg, varsågod. En anledning till att varför Sverige är ganska sårbart för den här typen av attacker är ju att vi är väldigt digitala. Vi är ett av de länder som har kommit längst i digitaliseringen av samhället. Någonting som den här kammaren brukar vara noga med att framhålla, att det är en framgång både för vårt näringsliv men också för våra myndigheter att vi är digitala. Men det ökar också sårbarheten, och därför regeringen går fram på en lång rad områden för att skärpa både kraven på verksamhetsutövare men också skyddet i form av polis och cybersäkerhetscenter, och vi kommer fortsätta göra mer på det här området. Tack så mycket, Elin Segerlind, Vänsterpartiet, och Hampus Hagman, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, några av Europas sista naturskogar de finns i Sverige. Och det är ju inte en stor andel av den totala skogsarealen vi talar om, omkring 10%. Så skulle vi avsätta alla våra naturskogar idag så skulle vi ju inte ens nå upp till den lägsta nivån som vi har kommit överens om att ha. Men det är ju inte bara det, för våra naturskogar fortsätter ju också att avverkas. Trots att det i januariavtalet faktiskt står att regeringens tydliga ambition att skyddsvärda skogar inte ska göra det. Och trots att många hotade arter saknar livsmiljöer så fortsätter de här att avverkas. Även om Sveaskog, vårt statliga skogsbolag, som genom tydliga ägardirektiv skulle kunna få en annan inriktning. Och nu klarar ju inte heller de av att ta hänsyn till mångfald, till social hänsyn, hänsyn till renbetesmarker, bara för att nämna några saker. Så min fråga till landsbygdsministern blir därför om vilka åtgärder regeringen tänker ta för att hindra att våra sista naturskogar avverkas. Tack för det, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack så mycket, Elin Segerlind, för en viktig fråga. Ja, skogen är ju både viktig och prioriterad för regeringen och dess samarbetspartner. Och därför så har vi också initierat ett arbete med att både utveckla det nationella skogsprogrammet och tillsatt en översyn kring skogen för att både utveckla skyddsmekanismer och stärka ägandet. Den utredningen levererades till regeringen strax innan jul i slutet på november och har precis gått på remiss.
Och här är det väl väldigt viktigt att man inte föregår i och för sig den processen. Men jag kan ju konstatera att skogen både berör och engagerar många av oss. Och det gör den för att den ska leverera på väldigt många värden. Den ska både leverera ekosystemtjänster, den ska leverera klimatnytta, klimatomställning och jobb och tillväxt. Och det är politikens roll att säkerställa att vi tar de helhetsgrepp som krävs för att vi ska säkra en bra utveckling på det här området. Tack så mycket. Elin Segerlind, Vänsterpartiet, varsågod. Sverige fortsätter att ersätta de här naturskogarna med produktionsskogar och skogsplantage. Och det är trots regeringens ambitioner. Och vi behöver ju istället bevara de här skogarna. För vi vet ju vad monokulturerna och gör och vad ger för effekter. Det ger effekter av ökad risk för granbarkborreangrepp, skogsbränder, stormskador och alla de sakerna. Och jag vill därför ändå fråga igen, för vi behöver skydda våra naturskogar, och kan ministern ändå kanske garantera att så kommer ske? Tack så mycket. Tack för det. Statsrådet Jenny Nilsson, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, vi skyddar naturvärd skog och vi ska skydda naturvärd skog. Men vi ska också ha en politik som skapar förutsättningar för långsiktigt agerande från alla aktörer som är aktiva på den här marknaden. Och det bygger på att politiken förmår att ta ett helhetsgrepp i de här frågorna och balansera de olika intressen och värden som finns här. Där givetvis skyddsvärd skog är en av dem. Tack så mycket. Hampus Hagman, Kristdemokraterna, Gulan, Avci, Liberalerna gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Vi har länge haft ett stort problem med utländska stöldligor i Sverige. Men när Kristdemokraterna och Moderaterna fick igenom vår budget här i riksdagen 2018 så fick regeringen ett tillkännagivande om att ta tag i det här problemet. Och det har regeringen också lovat att göra. I februari förra året så lovade Mikael Damberg att Tullverket ska få nya befogenheter för att hindra stöldligorna från att föra ut gods från Sverige. I höstas remitterades regeringens förslag, men tyvärr har det visat sig att förslaget är tandlöst. Flera remissinstanser pekar på att lagstiftningen inte kommer att leda till någon verklig förändring. Eftersom man bara ska kontrollera stöldgods och hålla kvar misstänkta i samband med de få utresekontroller som redan görs. De förändringar i befogenheter för Tullverket som föreslagit kommer alltså inte att hindra stöldligorna från att föra ut gods ur Sverige. Jag undrar om regeringen kommer att arbeta om förslaget så att stöldligorna hindras, så som Mikael Damberg lovade för drygt ett år sedan. Tack så mycket. Finansminister Magdalena Andersson, varsågod. Fru talman, jag är lite oklart om det frågan är ställd till den person som är ansvarig för den myndighet som jagar stöldligor, nämligen Mikael Damberg. Eller till den som är ansvarig för Tullverket, som vars huvuduppgift ju är att stoppa införsel av narkotika, vapen, sprängmedel och andra saker som inte ska komma in i landet. Men också stoppa viss utförsel som är inkorrekt. Men jag antar att frågan är till mig, eftersom det tycks som att Kristdemokraterna är väldigt fokuserade på att det är tullen som ska utföra arbetsuppgifter som i grunden är polisens arbetsuppgifter. Vi har en myndighet som ska jaga stöldligor, det är polisen. Därför ökar vi resurserna till polisen för att de ska kunna göra det. Tullverket ska självklart också kunna hjälpa till. Därför har vi också genomfört möjligheter för Tullverket att i samarbete med polisen, men vi har också ju ett förslag som har varit ute på remiss om att man ska kunna göra mer om man påträffar stöldgods i sitt ordinarie arbete. Tack. Hampus Hagman, Kristdemokraterna, varsågod. Fru talman, frågan var givetvis ställd till den minister som ansvarar för Tullverket, och regeringen har ju lovat att Tullverket ska få befogenheter som hindrar stöldligor att föra ut stöldgods ur landet. Men det förslag som regeringen har lagt på området är tandlöst. Det kommer inte att ge den effekt som regeringen har lovat. Och jag undrar, varför är det så svårt för regeringen att erkänna detta? Det är ju bara att ändra om förslaget så att det verkligen blir bra. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, jag tror att Hampus Hagman har en övertro på att byta arbetsuppgifter mellan myndigheter skulle lösa problem.
Utan det handlar ju om att man ska jaga de stöldligor som opererar i landet. Och där har ju regeringen gett ett särskilt uppdrag till Polismyndigheten att i samverkan med andra myndigheter förbättra det arbetet. För det är uppenbart att det behöver göras mer. Men vi måste naturligtvis också förstärka polisen och tullen. Men lösningen kan ju inte vara att byta arbetsuppgifter med varandra. Det är en skenlösning som man kan förespråka i opposition. Tack så mycket. Gulan Avci, Liberalerna, och Fredrik Lundh Sammeli, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Jag ställer frågan fritt så får den minister som känner sig manad att svara. Men enligt de senaste siffrorna så hjälpte tullen till att upptäcka 57 kriminella smuggelnätverk förra året, vilket är en rejäl ökning mot året innan. 30 av dessa nätverk slogs ut genom att deras nyckelpersoner hamnade bakom lås och bom. Också det är en ökning. Men utmaningarna är mycket stora, precis som Hampus Hagman påtalade. Det handlar om vapen, narkotika, cigaretter och sprit. Och det senaste året har ligorna också tjänat grova pengar på coronapandemin genom att importera undermålig och förbjuden skyddsutrustning. Tullen behöver bättre verktyg för att komma åt ligorna. Det handlar om resurser, vilket är en budgetfråga, men det handlar också om befogenheter. Därför undrar jag om regeringen är beredd att göra en bred lagöversyn för att stärka Tullverkets befogenheter att ingripa mot brott och använda tvångsmedel för att stoppa smugglingen. Tack så mycket. Smugglingen. Tack för det. Ja, okej. Okay. Finansminister Magdalena Andersson, varsågod. Det är tullagstiftning. Ja. Tack för talman. Och tack för frågan. Ja, vi planerar på Finansdepartementet ett större översyn över tullagstiftningen. Det är också någonting som generaldirektören på Tullverket har påpekat. Att vi har ju adderat. Regeringar har varit väldigt aktiv på det här området för att förstärka möjligheterna för tullet att arbeta. Utföra sitt viktiga arbete för att stoppa införsel och i samarbete med polisen förhindra alla former av brottslighet och organiserad brottslighet. Det har ju varit väldigt framgångsrika, men vi har adderat många förslag ovanpå varandra och därför har ju Tullverket påpekat behovet av en mer övergripande genomlysning, och det är en sånt som vi just nu förbereder på Finansdepartementet. Tack så mycket, Gulan Avci, Liberalerna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, en del har skett på senare tid och det är bra. Sedan den 1 mars har Tullverket rätt att besluta om så kallad postspärr vid misstänkt vapensmuggling och inte bara narkotikasmuggling som det var tidigare. Och jag hoppas också att vi mycket snart får en lagstiftning på plats så att Tullverket kan ingripa när till exempel stöldgods också är på väg att föras ut ur landet. Men det behövs också en helhetsgrepp. Det kan till exempel handla om att Tullverket får ytterligare möjligheter att besluta om postspärr för att förhindra införsel av flera kategorier. Och frågan är regeringen beredd att göra detta? Tack. Finansminister Magdalena Andersson, varsågod. Fru talman, ja, precis som Gulan Avci påpekar så har regeringen varit oerhört aktiv på det här området och på en lång rad olika sätt förstärkt lagstiftningen och utökat Tullverkets möjligheter att stoppa vapen, sprängmedel, narkotika att komma in i landet, men också ett närmare samarbete med polisen och andra myndigheter, hindra införsel av olika former av varor, men också kunna hjälpa till med utförsel. Men att jaga stöldligor är i huvudsak polisens arbetsuppgift. Tack för det. Fredrik Lundh Sammeli, Socialdemokraterna, och Maria Gardfjell, Miljöpartiet, gör sig beredd. Och det blir den sista frågeställaren för att ställa en kompletterande fråga. Varsågod. Fru talman, händelsen i Vetlanda påverkar oss alla. Och självklart är våra tankar hos de anhöriga och offren. Just nu vet vi ju alldeles för lite om det som har hänt, och både händelsen i sig och polisens ingripande kommer ju framöver att utvärderas och följas upp. Men hittills pekar ju allting på att polisen har ingripit väldigt snabbt och bra. Min fråga till statsrådet Damberg är hur regeringen säkerställer att polismyndigheten har nog med resurser och förmågor att vid sådana här tillfällen kunna ingripa på ett bra och starkt sätt. Tack. Tack så mycket, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att säga att vi har haft två blocköverskridande överenskommelser om terrorfrågor i den här kammaren.
En av de viktigaste utgångspunkten har varit att ge både Säkerhetspolisen och polisen bättre både befogenheter och möjligheter att agera mot pågående dödligt våld. Polisen har gjort stora insatser på materielsidan, på utbildningssidan. Och jag tycker den här insatsen så här långt visar att polisen var väldigt snabba med att ingripa. Det tog 3 minuter från att man var på plats i Vetlanda tills att gärningspersonen var gripen. Man gick in direkt och agerade. Det kommer naturligtvis utvärderas. Men det visar att den här utbildningen och den ambitionshöjning som polisen har haft på det här området tror jag ger resultat. Så att vi är starkare i form av att hantera terrorhot mot Sverige än tidigare. Men vi kan inte tyvärr garantera att terror eller våldsdåd inträffar i vårt land. Men polisen ska ha då både befogenheter och utbildning och resurser att kunna ingripa på ett adekvat sätt. Tack för det, Fredrik Lundsamhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack statsrådet för svaret. Och jag tänker att det här påverkar ju hela samhället. Det påverkar definitivt hela kommunen men hela vårt land. Och går det att säga någonting mer kring det stöd en kommun i det här läget kan få? För det här är någonting som kommer att behöva hanteras under en lång tid framöver. Tack så mycket, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag har talat med kommunalrådet. De är ju i chock. De gör väldigt mycket på egen hand nu med krishantering, ger stöd till människor som är oroade, som kan behöva också ha någon att prata med. Men jag frågade också, har polisen tillräckligt mycket resurser på plats? Känner ni er trygga med det? Han svarade ja på den frågan och jag har kollat med polismyndigheten och säkerhetspolisen att de sätter in de nödvändiga utredningsresurserna som krävs nu. Men det krävs också ett långsiktigt arbete att öka tryggheten naturligtvis i hela landet och där fortsätter utbyggnaden av till exempel polismyndigheten. Tack så mycket. Maria Gardfjell, Miljöpartiet, och Kjell Jansson, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, i Miljö- och jordbruksutskottet har vi tagit fram en rapport om sårbarheten i lantbruket. Och det står klart att vi måste arbeta konsekvent och systematiskt för att öka självförsörjningsförmågan och möta klimatförändringarna. En viktig fråga är ju hur beroende Sverige är av import för vår matförsörjning. Vi importerar konstgödsel, drivmedel, foder, utsäde, arbetskraft med mera till jordbruket. Och vi importerar också ganska mycket livsmedel till middagsborden. Även sådana livsmedel vi skulle kunna odla i Sverige. Rapporten uppmärksammar att i Finland odlas 60% av tomaterna som konsumeras i Finland. Men självförsörjningen för tomater i Sverige är 17%. Och överlag är det stor skillnad mellan Sverige och Finland när det gäller grönsaker. Vad tänker regeringen göra för att öka den svenska produktionen av bär, frukt och grönsaker? Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack för talman och tack Maria Gafjell för frågan. Ja, svensk livsmedelsproduktion är ju en väldigt prioriterad fråga. Och den här kammaren fattade ju förra mandatperioden ett beslut om en livsmedelsstrategi. Det var första gången någonsin som Sverige fick en sån på plats och jag tror att det är oerhört viktigt. Och jag tror också att det är väldigt viktigt att man jobbar långsiktigt och strategiskt och uthålligt med att både säkerställa att man har goda villkor att utveckla den här sektorn och att man gör åtgärder för att exempelvis underlätta här och nu kopplat till regelförenkling och annat. Den handlingsplan, det finns 3 handlingsplaner på plats så vi satsar ganska mycket pengar idag. Men man kan väl säga att i huvudsak är det 4 områden som är det som jag tror måste vara viktigt fokus. Det handlar om kompetensförsörjning, regelförenkling, forskning, innovation och export. Och det är klart att när vi ser på utvecklingen nu så ser vi små positiva trender på att det faktiskt vänder. Tack så mycket Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Landsbygdsministern tog ju nyligen emot ett upprop från svenska konsument- och miljöorganisationer. De vill se satsningar på att vegomat ska tillverkas av svenska och ekologiska råvaror. Det är egentligen paradoxalt att konsumenter som vill äta klimatsmart i så stor utsträckning går över till importerade produkter där till exempel bekämpningsmedelsanvändningen är större. Hur får vi mer svensk ekologisk växtbaserad mat som klarar miljömålen? Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack för talman.
Alltså jag tror att en av de absolut kraftfullaste sätten att förändra utvecklingen av det man producerar och också skapa förutsättningar för både lönsamhet och volymökningar, det är medvetna konsumenter som efterfrågar premiumprodukter. Och vi ser att svenska konsumenter är väldigt medvetna. Man väljer exempelvis svenskt när man kan göra enkla val, givet från Sverigemärkningen till exempel. Vi har sett en enormt stark utveckling på det. Det syns inte minst på köttsidan. Och här tror jag att man kan göra mer på det. Och här har vi också de målsättningar, exempelvis för ekologiskt i strategin. Tack. Kjell Jansson, Moderaterna, och David Lång, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag har en fråga till Jenny Nilsson om trålfisket i Östersjön. Det är bekymmersamt för att trålningen går till så att de dammsuger i princip från botten upp allting. Fisken minskar väldigt mycket i skärgården. Strömmingen exempelvis har minskat med 75% de sista 10 åren. Därtill så kommer det trollingfiske som pågår med ribbåtar som kommer ut från Stockholms innerstad och går in i skyddade vikar nu på våren när fisken leker. Vad har regeringen för plan? För det första för att återställa balansen med fiskbeståndet i skärgården. Och jag förstår att trålningen handlar ju mycket om EU-kvoter och så vidare. Men tänker regeringen agera för att få stopp på det här? För det blir ingen fisk kvar till nästa generation. Och vill gärna att våra barnbarn också får fiska. Tack så mycket. Tack. Statsrådet Jenny Nilsson, varsågod. Tack för talman och tack Kjell Jansson. Jag delar Kjell Janssons ambition att barn och barnbarn ska kunna ha tillgång till fiske från våra hav. Och det är också en av regeringens viktiga ingångsvärde i de här frågorna. Viktigt är också att vi säkerställer att vi bygger vår fiskeripolitik på vetenskaplig grund. Och det är en fråga som vi då driver väldigt hårt gentemot EU, att alla länder och att den samlade gemensamma fiskeripolitiken ska leda mot. Där har vi varit ganska framgångsrika. När man tittar på den specifika frågan som tas upp kopplat till hur det ser ut i Östersjön, så kan jag väl konstatera att där har regeringen tagit det på stort allvar. Vi har lagt ett antal uppdrag till SLU och till HAV för att titta på orsakssamband. För precis som frågeställaren säger, så är det ju så att det här är någonting som ska förhandlas tillsammans med EU, och vi har också avtal med andra länder kring gemensamma fiskevatten. Och det är väldigt viktigt att om vi ska lyfta de här frågorna så ska vi ha vetenskapliga belägg för vad orsakssambanden är. Tack för det. David Lång, Sverigedemokraterna, och Ulrika Hejes, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman. Regeringen har ju valt att införa och förstärka bonusmalussystemet, vilket både Riksrevisionen och Konjunkturinstitutet har framfört kritik emot, och det har även vi Sverigedemokrater här i riksdagen framfört kritik mot. Och dessutom bekräftar branschen att reformen slår hårt mot svenska husbilstillverkare och campingsektorn. Det är en smärre kris för branschen med närmast en halverad försäljning av nya husbilar. Samtidigt så ser vi ju hur efterfrågan har börjat öka på begagnade husbilar som inte träffas av straffbeskattningen. Och vissa återförsäljare ser då en affärsmöjlighet i att importera utländska begagnade husbilar istället för att sälja nya svenska husbilar. Och till råga på allt så rapporterar Konjunkturinstitutet att bonusmalus har testats i Frankrike 2008 och då ledde till offentliga finansiella förluster och ökade utsläpp. Så min fråga till finansministern är, ser regeringen någon anledning att förändra bonusmalussystemet i åtminstone detta avseende? Tack. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, det är intressant att Sverigedemokraten David Lång tar upp Konjunkturinstitutet just när det handlar om utsläppet, som Konjunkturinstitutet ju förespråkar att man kraftigt ska höja koldioxidskatten som det mest effektiva sättet att få ner utsläppen. Så det blir intressant att se hur Sverigedemokraterna följer upp sin entusiasm över Konjunkturinstitutets syn på den här frågan. Vad gäller bonusmalus så har ju regeringen utvecklat bonusmalus, och vi har skärpt både malusdelen men också förstärkt bonusdelen, och det är ett arbete som vi kommer fortsätta med. Vad gäller just husbilarna så ser ju vi också problemet med husbilar som används på ett annat sätt än vanliga bilar, och därför har vi nu möjliggjort att man mycket lättare ska kunna ha möjlighet att ställa av husbilarna när man inte använder dem, så att man har använt dem till exempel på Kristi Himmelfärdshelgen och under midsommarhelgen, så ska man däremellan inte behöva betala malus för den tiden som bilen står i garaget och väntar på nästa ledighet. Tack för det, Ulrika Heje, Centerpartiet, och Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod.
Tack talman, och jag skulle vilja rikta min fråga till Jenny Nilsson, landsbygdsminister. Livsmedelsstrategin har redan nämnts här i frågestunden idag, men en annan fråga kopplat till livsmedelsfrågorna är ju också det fusk som man har kunnat se bedrivs på olika sätt. Det handlar om smuggelkött som märks felaktigt, det handlar om stulna kostpreparat, det handlar om gammalt godis som märks om, det handlar om olja som färgsätts för att likna olivolja och så vidare. Och det har gjorts projekt i både Malmö stad och Stockholms stad där man har liksom pekat på den här delen, och man ser nu att det är svårt att beivra det här bedrägerierna på lokal nivå, och då är det också en fråga om dels så gör man ju en försiktig beräkning från Livsmedelsverkets sida om att det kanske är uppemot 10 miljarder kronor det handlar om per år, och då blir min fråga till ministern: skulle man kunna tänka sig en nationell kontrollstyrka till exempel på Livsmedelsverket som skulle kunna ta tag i det här för att också beivra det här bedrägerierna och fusket på nationell nivå? Så mycket. Statsrådet Jenny Nilsson, varsågod. Tack så mycket för talman, och tack Ulrika Heie. Ja, jag kan ju enkelt dela Ulrika Heies upprördhet över att man fuskar i de här systemen. Det är ju ett stort problem både för mig och dig som konsumenter att man inte kan vara säker på att man får det man köper. Men det är ju också ett stort problem för alla seriösa aktörer som vill verka på en marknad, sköta sig och leverera produkter som man ska kunna få betalt för. Så att det finns många dimensioner i det här. Den här frågan är dock ganska komplex givet att kontrollen ligger på kommunerna i normalfallet eller ibland på länsstyrelserna. Så det som vi har gjort så här långt är att man har givit eller inrättat en funktion om att man ska slå larm och att man liksom finns ett system för det. Men jag är inte främmande för att man tittar vidare på hur man hittar en bättre verktyg som fungerar på det här, för att det här är ett problem på riktigt. Tack så mycket, Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, och Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Min fråga går till Mikael Damberg. I måndags så var det ju första måndagen var tredje månad, den dag då utomhusvarningssystemet, viktigt meddelande till allmänheten, testas. Klockan 15 så hörs signalen från en mängd olika små tyfoner, små trattar som man kan se uppe på hustaken om man tittar på vissa byggnader. Sociala medier brukar fyllas av ordet tut när alla ska berätta att de har hört ljudet. Men vi är ju en del personer som faktiskt inte hör Hesa Fredrik, som den också kallas. Och tittar man på kartan över var tyfonerna finns någonstans i Sverige så ser man att det är för det mesta i städerna. Det är ju ett väldigt viktigt system för att varna för allvarliga händelser, så att jag undrar hur inrikesministern ser på det faktum att utomhusvarningssystemet inte hörs lika väl på landsbygd och på mindre orter. Tack. Tack så mycket, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Tack också Hanna Gunnarsson för frågan. Det var ju dessutom så att det inte hördes så väl i Malmö eftersom man glömde att trycka på knappen, vilket inte var bra kan man säga. Så att där finns ju en del bättring att göra även i städerna. Nej, men jag tror att det är viktigt att utveckla den här typen av tjänster. Det här utomhusvarningssystemet är ju mer effektivt i städer. Annars skulle man behöva sån här högtalare lite överallt på väldigt många platser runt om i Sverige. Men däremot så ska vi titta på hur vi ska utveckla olika varningssystem och viktigt meddelande till allmänheten i andra sammanhang. Mobiltelefoner blir allt viktigare. Kanske kan vara ytterligare ett exempel man kan använda i olika sammanhang. Men också att det här systemet fungerar i händelse av höjd beredskap och krig. Så jag tror att vi har ett utvecklingsarbete att göra. Men jag tror inte realistiskt sett att vi kan sätta upp högtalare över hela Sverige. Jag tror att det typen av system passar bäst i våra städer. Tack för det. Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna, och Nina Lundström, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Ja, fru talman, jag tror att min fråga är till Mikael Damberg. Vi fick i måndags en rapport om höghastighetståg och höghastighetstågens kostnader. Och för de som inte följer de här frågorna dagligdags så har det här gått ifrån 140 miljarder i ursprung, sen så 230 miljarder 2015. 205 miljarder sa regeringen, och nu är budet 295 plus minus 50. Vi har en tidigare rapport där Trafikverket säger att detta borde egentligen hanteras utanför budget. Och vi har Riksrevisionen som, ja, det är inte en budgetfråga, jag förstår funderingen. Riksrevisionen, de har pekat på en omstart, och då kommer vi till min fråga. Är regeringen beredd att ta en omstart om hela det här projektet? Vi behöver fungerande järnväg för gods,
för persontrafik, arbetsmarknadsregioner. Och det är ju helt uppenbart att kostnaderna skenar redan innan vi har stoppat ner en skena. Tack, fru talman. Tack för det, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Kan väl konstatera att vi behöver verkligen ett omtag kring infrastruktur i Sverige. Vi behöver större investeringar i detta område, för vi har fullt på rälsen. Vi har kapacitetsbrister, vi har för lite av det gods som skulle behöva rulla på räls som idag rullar på vägar runt om i Sverige. Så att Sverige har ett behov av att göra större investeringar, och det är de fyra partierna bakom januariavtalet överens om. Men det måste ju ske på ett kostnadseffektivt sätt, och det är därför vi följer upp, ger uppdrag och kräver att få riktigt bra beräkningsunderlag så att de här investeringarna kan göra på ett bra sätt. Kan notera att många partier i den här kammaren har ändrat uppfattning både en och två och tre gånger kring de här frågorna. Men vi kommer inte runt frågan att vi kommer att behöva göra större investeringar i infrastruktur och inte minst järnvägsnätet för att bygga bort de kapacitetsbrister som finns, öka pendlingsförmågan, men också se till att mer gods går på järnväg så att vi klarar våra klimatmål. Tack för det. Nina Lundström, Liberalerna, och Joakim Sandell, Socialdemokraterna. Jag är beredd. Varsågod. Fru talman, jag har en fråga till landsbygdsministern. Fisket har ju nämnts tidigare här, och det är ju klart att det är väldigt många som är väldigt bekymrade över läget i Östersjön. Och det handlar ju också om hur man ska värna de bestånd som finns. Det maximala uttaget behöver ju vägas mot en försiktighetsprincip. Och det är också viktigt att notera att strömmingsbestånden i Östersjön debatteras väldigt mycket. Är det lokala bestånd eller är det ett generellt bestånd? Och det råder en osäkerhet. Och vi noterar i Liberalerna att Havs- och vattenmyndigheten nyligen beslutat om ett långsiktigt åtgärdspaket för att skydda sill och strömming i Östersjön. Och därför vill jag fråga landsbygdsministern vilka åtgärder landsbygdsministern anser vara möjliga att vidta. Skulle det exempelvis vara möjligt att flytta trålgränsen? Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Nina Lundström för frågan. Det är jätteviktigt att man har en försiktighetsprincip i botten när vi diskuterar fiske för att säkerställa att vi har fiske kvar till kommande generationer. Inte minst fisket i Östersjön är väldigt sårbart. Och att alla beslut som fattas på området kring kvoter och annat grundar sig på vetenskaplig rådgivning är väldigt viktigt. Men det innebär också att alla frågor man driver måste ha samma ansats. Så därför så har vi ju fattat ett antal beslut och gett uppdrag kring exempelvis att man ska titta på forskning och annat för att säkerställa orsakssambandet kring vad det är som händer med exempelvis då strömmingen, som jag tror att man refererar till här. Och en fråga som då finns i diskussionen är att flytta trålgränsen. Men för att göra det så behöver man komma överens med länder som har tillträde till svensk vatten, och det är egentligen EU som fattar beslutet. Och då måste vi ha ett vetenskapligt grundat beslutsunderlag att komma med när vi för den diskussionen. Tack för det. Tack. Joakim Sandell, Socialdemokraterna, Betty Malmberg, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Årligen genomför polisen trygghetsmätningar. Trenden i Malmö är att färre oroar sig att utsättas för brott. Minskningen är liten när vi jämför med föregående år, men tittar vi över tid är den mer påtaglig. Faktum är att de tre senaste undersökningarna visar att andelen Malmöbor som utsätts för våld, stöld och skadegörelse ligger på de lägsta nivåerna sedan mätningarna startade. Skjutningarna har minskat, sprängningarna har minskat. För den utvecklingen har många anledning att vara stolta, dock inte nöjda. Det finns såklart en mängd förklaringar till att utvecklingen i Malmö går åt rätt håll, som till exempel kommunens arbete genom miljöförvaltningens Tryggare Malmö, polismyndigheten genom till exempel Operation Rimfrost, straffskärpningar som det för olaga vapeninnehav och civilsamhällets arbete i till exempel BID Sofielund. Det mest omtalade arbetet är kanske dock projektet Sluta skjut. Så min fråga nu efter utvärderingen är klar: hur ämnar statsrådet Johansson verka för att det arbetssättet kan spridas till övriga landet? Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Att sluta skjuta, eller Group Violence Intervention som det heter i den amerikanska tappningen, var ju någonting som vi tog hit i Sverige efter ett studiebesök som jag gjorde i New York för 5 år sedan är det nu. Och det bygger ju på den egentligen ganska enkla tanken att man identifierar de mest brottsaktiva individerna
Och sen så kallar man ihop dem och så ställer man dem inför ett alternativ. Man säger att antingen är det så att ni hoppar av från era gäng, eller också så kommer vi att jaga er med alla de möjligheter vi har i samhället för att se till att göra tillvaron ganska besvärlig för er. Och det arbetssätt har man jobbat mycket konsekvent med i USA, och det tog vi som sagt och körde också i Malmö. Med resultat att vi har ett kraftigt ökat antal avhopp från gängen, vi har ett kraftigt ökat antal lagförda, och skjutningarna har minskat med nästan 70% från 2017 till 2020. Vi ser gärna att det här sprids, vi kommer göra det vi kan för att det sprids till andra kommuner, och då har vi ett arbete i Brottsförebyggande rådet för att se till att fler kommuner kommer att kunna ansluta sig till den här framgångsrika modellen. Tack för det. Betty Malmberg, Moderaterna, och Alexander Kristiansson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Förra året då coronapandemin var ett faktum så stängdes gränsen. Och 4 500 säsongsarbetare från bland annat Thailand stoppades från att komma in och därmed att bidra i jobbet i jord- och skogsbruk. Och det här blev ju ett stort avbräck för företagen, men det påverkade ju också på det viset skogens tillväxt och även livsmedelsförsörjningen. Försök gjordes för att hitta inhemsk arbetskraft, men det gick inte så bra. Regeringen har i alla fall beslutat att man ska inrätta en 48-timmars regel där man ställer krav på att ens utländska medborgare ska ha ett negativt coronatest att kunna visa upp. Det här tycker vi är bra, men det är ju samtidigt väldigt svårt för de som är väldigt långväga då att komma som säsongsarbetare. I Finland har man gjort ett undantag för den här gruppen, och man kallar dem personer nödvändiga för försörjningsarbeten. Och det är beredskapen, och det tycker jag är bra. De har 72 timmar. Och min fråga är då, hur kan vi rädda årets växtsäsong, och kan vi få 72 timmar istället? Statsrådet Jenny Nilsson, statsrådet Mikael Damberg, varsågod. Tack, fru talman. Eftersom jag har ansvar för gränsfrågor så passar jag på att svara. Vi har ju en ganska exceptionell ordning just nu under pandemin. Där Folkhälsomyndigheten har inkommit med en hemställan till regeringen där de vill att vi ska ha krav på negativa covid-test för alla som kommer till Sverige inom 48 timmar. Det där är ju ingen ordning vi ser framför oss ska vara i all oändlighet. Vi ser gärna att vi kan ha mer öppna gränser än vad vi har just nu. Men det är ganska viktigt att förstå att vi är i ett exceptionellt läge där också de muterade virusvarianterna uppträder på mer aggressivt sätt än den första varianten av covid-19. Och därför vill vi ha bra koll på vilka som reser in i Sverige. Vi kommer ju kontinuerligt att göra uppföljningar av detta. Vi kommer också ha en fortsatt dialog med Folkhälsomyndigheten om lämpligheten. Och vi har också haft en diskussion om vilka grupper som ska ha rätt att resa in i Sverige. Men det gäller fortfarande 48 timmar tills någonting annat meddelas. Tack så mycket, Alexander Kristiansson, Sverigedemokraterna, Magnus Ek, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack för det, fru talman. Utanför storstadsregionerna utgör ofta lanthandeln navet i en by eller en hel bygd. Det är platsen där bussen stannar, där man handlar mat, lämnar in tipskupongen och hämtar ut postpaket och mediciner. Butiken, som inte sällan också är en mack, fyller en lång rad viktiga funktioner. Av denna anledningen finns det också ekonomiskt stöd till kommersiell service på landsbygd, och det är ju bra. Vi anser att stödet är så viktigt att det nu är på sin plats att låta utvärdera om det fortfarande är ändamålsenligt utformat, ligger på rätt nivå och att pengarna hamnar där de är mest nytta. En sån utvärdering borde vara helt okontroversiell. Ändå röstade regerings- och januaripartierna emot detta under gårdagens votering. Min fråga till landsbygdsminister Jenny Nilsson är därför: varför motsätter sig regeringen att stödet till kommersiell service på landsbygden utvärderas? Tack. Tack, statsrådet Jenny Nilsson, varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Alexander Kristiansson för frågan. Ja, så i grunden är vi ju helt överens om att om vi ska ha en politik i Sverige som innebär att man sluter klyftor mellan stad och land och skapar goda förutsättningar för utveckling överallt, så behövs det en väldigt bred palett av åtgärder. Det behövs att staten är närvarande, det behövs att infrastruktur fungerar och byggs ut, och det krävs att det finns kommersiell service. Och i det sammanhanget så är det ju min absoluta uppfattning att det kommersiella stöd som finns till lanthandlar
exempelvis har haft väldigt stor betydelse. Det har stoppat den extremt negativa utvecklingen som vi såg över lång tid där lanthandlare la ner. Och det är viktigt inte bara för att det bör finnas en gräns för hur långt man ska åka för att köpa en liten mjölk, utan de är också ofta ombud för annan typ av service. Så att min bedömning är att det här är ett stöd som fungerar väl, och i någon mening så ser vi över det varje år när man lägger en ny budget. Än så länge så har vi fortsatt att prioritera det. Tack för det. Magnus Ek, Centerpartiet, och Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, är beredd. Varsågod. Tack talman, och min fråga riktar sig till statsrådet Damberg och rör polisens närvaro på sociala medier. Det är säkert ingen av oss som har någonting emot att såväl enskilda poliser som lokalpolisområdena finns närvarande i sociala medier och berättar och informerar om sitt arbete. Men jag och många andra med mig har nog höjt på ögonbrynen till och från över vilket innehåll som finns i de här sociala mediekanalerna. I Max Karlssons, i mitt tycke, mycket bra granskning så har han lyft fram exempel där polisen i sociala medier lyfter fram bilder på misstänkta med bristande avidentifiering, gråtande barn, kränkande beskrivningar. Rent osmakliga och faktiskt kanske också lagstridiga publiceringar. Till det så finns det också enskilda poliser som lägger ut bilder med taktisk utrustning och sen gör reklam för andra sidor som säljer den här typen av varor. Delar statsrådet min bild av att det här är problem och riskerar att urholka förtroendet för polisen och rättsvårdande myndigheterna? Och vad avser regeringen i så fall göra för att följa upp det här? Tack. Statsrådet Mikael Damberg, varsågod. Tack fru talman. Polismyndigheten är Sveriges största myndighet. Väldigt många medarbetare. En myndighet som försöker efter många år av egentligen legat efter den digitala utvecklingen, skulle jag säga, gjort stora investeringar för att uppdatera den digitala infrastrukturen, men också uppdatera sin relation till medborgarna. En del av detta är deras arbete i sociala medier. Ska veta att det kommer stort intresse från andra europeiska länder som följer hur svensk polis jobbar i sociala medier för att visa en öppenhet kring sitt arbete, kunna ge tips och råd för det brottsförebyggande arbetet, men också öka tillgängligheten till polisen. Därmed sagt att det finns övertramp, att man gör fel. Så att det är en fråga som polisen jobbar med. Man har riktlinjer och regler. Man har också ett system där de som är mest har liksom polisens myndighetsuppdrag att finns en högre standard för vilka krav som ska gälla på dem. Så jag är helt säker på att polismyndigheten kommer kunna utveckla detta, men i grunden ser jag positivt på deras närvaro i sociala medier. Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, och Anna Wikström, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack för det fru talman. I dagens Svenska Dagbladet kan vi läsa en artikel där landsbygdsministern uttalar sig och där överskriften är grönt nytänk ska ge jobb på landsbygden. Det låter jättebra för den som bor på landsbygden. Samtidigt så har vi under den senaste månaden läst i flera av de större tidningarna i Sverige att någonting som är rakt kontraproduktivt emot detta, nämligen att Socialdemokraternas parhäst i regeringen tydligt uttalar ett mål om att mängden skyddad skog måste dubbleras. Vidare så kan vi läsa om hur de två språkrörerna ställer sig bakom skogsutredningens förslag om att skydda ett 100 mil långt skogsbälte ut med fjällkedjan, eller för att vara mer exakt 525 000 hektar skogsmark som olika privatpersoner äger. Delar landsbygdsministern den synen gällande fjällnära skogen i allmänhet och den dubblerade andelen skyddad skog i synnerhet? Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson, varsågod. Tack så mycket fru talman. Och tack så mycket Kjell-Arne Ottosson för frågan. Och först vill jag väl bara då vara glad över att man har noterat den stora satsning som nu görs på forskning och innovation kopplat till de gröna näringarna, både skogen och livsmedlet, men också till landsbygdsutveckling och landsbygdens förmåga att kunna ta tillvara på innovationer, nya idéer, nya jobb som kan komma ur en sektor som kan leverera på klimat, klimatutmaningar och så vidare. Skogen är givetvis väldigt viktig. Vi har ett arbete på gång just nu och det har levererats en utredning som tar ett brett grepp. Den är på 1300 sidor, innehåller ett 50-tal förslag. Och jag noterar att olika partier, Kjell-Arne Ottossons också positionerar sig just nu
i sitt ingångsvärde. Poängen är ju att någonstans så behöver vi ta ett helhetsgrepp kring det här för att skapa långsiktiga förutsättningar. Det gäller alla delar av utvecklingen av skogen. Tack så mycket. Anna Wikström, Socialdemokraterna, och Johan Hultberg, Moderaterna, jag är beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till finansminister Magdalena Andersson. Regeringen har ju satsat stora summor i ekonomiskt stöd under pandemikrisen, mycket mer än under finanskrisen. Det kan vara svårt att hänga med i de många olika tilläggsbudgeterna och de olika stödformerna. Vilka kommunikativa insatser görs för att enskilda företagare och företag snabbt ska kunna söka och få de stöd som de så oerhört väl behöver? Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är en viktig fråga. Regeringen har ju varit oerhört aktiva i att både säkerställa resurser till sjukvården, omsorgen, testning, vaccinering, men också för att rädda svenska jobb och svenska företag. Korttidspermittering har ju använts av över 500 000 svenskar och gjort att man har sluppit oroa sig för arbetslöshet. Men därutöver så har vi ju omställningsstödet, omsättningsstödet, vi har ett hyresstöd, vi har anstånd med skatten med mera. De här stöden som riktar sig till företag finns ju en bra hemsida som heter verksamt.se, och där kan man ha en samlad överblick över vilka stöd man kan söka utifrån vilken företagsform som man är i. Och därutöver så finns ju information på de enskilda myndigheternas hemsidor. Där kan jag berätta att vi just nu håller på att betala ut stora belopp i både skatteanstånd men också i det nya omställningsstödet. Och det är ju för att rädda svenska jobb genom den här krisen. Tack så mycket, Johan Hultberg, Moderaterna, Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack för det, fru talman. Min fråga går till Mikael Damberg. Vaccinationen i Sverige går alldeles för långsamt. Regionerna har hittills bara fått mindre än en tredjedel av de vaccindoser som man var utlovad. Nu måste regeringen göra allt vad man kan för att påskynda vaccinationen och ytterst då få till tillgång till ökade antal doser vaccin. Därför har vi moderater idag i socialutskottet tagit ett initiativ om att Sverige också borde titta på möjligheten att köpa vaccin på eget hand utanför EU-upphandlingen. En annan fråga som Sverige borde lyfta är att omfördela vaccin inom EU. Vi ser att flera länder inom unionen, bland Tyskland och Frankrike, bara använt en bråkdel av sina tillgängliga doser av AstraZenecas vaccin. Min fråga till statsrådet är, kommer regeringen undersöka alla vägar för att påskynda vaccinationen av den svenska befolkningen? Både att köpa vaccin på egen hand men också att lyfta frågan om omfördelning inom unionen. Tack, fru talman. Tack så mycket, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Det här är ju en fråga som berör och engagerar hela svenska folket. Vi väntar ju på de här vaccinen och de börjar strömma in, och bara den här och kommande veckan så ökar ju doserna rejält, vilket är uppskattat inte minst för de äldre. Jag hoppas att min mamma får den första dosen idag faktiskt. Hoppas på det. Ta i trä. Så det här är en fråga som engagerar, och vi har varit väldigt aktiva både för att teckna väldigt många avtal som Sverige har. Vi har ju flera olika vaccin, inte satt alla ägg i samma korg. Och dessutom har vi pådrivande för att EU ska ta en ledande roll, för annars hade vi ju inte haft vaccin framme nu. EU inte bara har stött forskningen utan också byggandet av produktionsanläggningar som gör att vi får vaccin. Däremot så är jag lite frågande till de här idéerna om att vi skulle söka efter vacciner som faktiskt inte är godkända i EU. Det kanske finns flera ledamöter här som vill ha ryskt vaccin som inte är godkänt, eller kinesiskt som inte är godkänt i Europa. Faktum är att det finns inga lager som finns att upphandla. Det gäller att stödja den produktion som finns, och det gör EU bäst. Tack så mycket. Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, och Åsa Westlund, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, jag tror att jag talar för alla oss när jag säger att mina tankar är hos alla de som huggs ner i Vetlanda igår. Motiven till de 7 mordförsöken är ännu inte klarlagda, men i media rapporteras det att den misstänkta gärningsmannen är en sedan tidigare brottsdömd afghan som inte skulle ha varit här. Jag avser inte föregå den nu initierade rättsprocessen utan kan endast hoppas att den skyldige straffas hårt. Vi vet dock att det tidigare begåtts oräkneliga grova vålds- och sexualbrott av personer som inte har i Sverige att göra. Brott som aldrig kunnat äga rum om det inte varit för denna och tidigare regeringars politik.
Mot den bakgrunden vill jag fråga Morgan Johansson ifall han känner ett ansvar för möjliggörandet av dessa brott. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Min ingång är alltid i de här frågorna att för mig spelar det ingen roll om du är svart eller vit. Begår du brott så ska du buras in. Och du ska göra det med de möjligheter vi har, både från polisen, åklagare, kriminalvård och allt annat som vi har i rättsväsendet. Men jag ställer mig också hela tiden frågan till de försök som Sverigedemokraterna hela tiden gör att använda de här tragiska, fruktansvärda händelserna för att spela upp konflikter och vända människor mot varandra. Inte minst att ställa svenskar mot invandrare. Och jag tror att det är inte rätt väg att gå. I en tid när vi behöver mer än någonsin samla oss och kraftsamla mot sånt som handlar om kriminalitet, mot sånt som handlar om sånt som bryter ner vårt samhälle, då är den splittrande retoriken som Sverigedemokraterna ägnar sig åt inte någon hjälp, utan snarare tvärtom. Och vi kommer naturligtvis att göra allt vi kan för att se till att brott fortsätter att beivras och att vi klarar upp de brott som begås, men använd inte detta för att splittra Sverige. Tack för talman. Åsa Westlund, Socialdemokraterna, och Annika Engblom, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Min fråga går till finansminister Magdalena Andersson. Regering och riksdag har ju beslutat om stora ekonomiska paket, framförallt för att rädda liv och hälsa, men också jobb och företag under den här pandemin. Samtidigt ser vi nu att arbetslösheten ökar något och vi ser att många företagare har det tufft och vi ser också av många som oroar sig över sin framtida försörjning. Så min fråga till finansministern är hur hon ser på effekten av de här ekonomiska paketen som vi har beslutat om. Kan man säga någonting om hur många jobb som de här paketen ändå har räddat? Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, ja, vi är fortfarande mitt uppe i pandemin, så slutresultatet av det här är ju för tidigt att uttala sig om. Men däremot finns det ju flera positiva signaler som vi kan peka på redan nu. En sån tydlig är ju att tack vare korttidspermitteringen som jag används nu av 590 000 personer, så är klart var och en av de individerna har nu kunnat vara korttidspermitterade istället för att oroa sig för arbetslöshet. Det är klart att det betyder mycket för de individerna, men det också gör att företagen kan starta igång snabbt. Det har vi sett till exempel inom industrin. Utöver krispaketen har ju regeringen också lagt en omfattande ordinarie budget, och där är ju bedömningen som är gjord av tjänstemännen på Finansdepartementet att tack vare den budgeten så kommer vi ha 75 000 fler sysselsatta i år jämfört med om regeringen inte hade lagt fram de åtgärderna. Tack så mycket, Annika Engblom, Moderaterna, och Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det allt mer utbredda bestånden av säl och skarv utgör en av de stora problematikerna för vårt kustnära yrkesfiske. Min kollega Kjell Johansson tog ju upp en annan, om nämligen bottentrålning, och vi har en mängd olika myndigheter som lägger snubbeltrådar för denna så viktiga yrkesgren. Både för Blekinges del som jag företräder rent historiskt och besöksnäringsmässigt, men också kulturellt. Jag ställer min fråga då förstås till landsbygdsministern hur vi ska komma till rätta med de stora koncentrationer av säl och skarv som vi ser runt om i vårt land. Licensjakten räcker inte till. Kan jordbruksministern kunna tänka sig att liksom för andra predatoriska arter inrätta förvaltning på samma sätt som för till exempel älg? Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Annika Engblom. Ja, det är ohyggligt viktigt att vi jobbar med alla de olika verktyg som finns för att komma till rätta med situationen för fisken, inte minst i Östersjön. Då behöver man titta både på att säkerställa att man har ett hållbart fiske, men också på andra faktorer som exempelvis havsmiljön, där regeringen har skjutit till betydande insatser förra året och detta året.
och på exempelvis andra skadedjur. Och här kan jag bara konstatera att det togs ett beslut om licensjakt på säl som började gälla förra året, och det var ju första gången på väldigt, väldigt länge som vi har haft en sådan ordning. Och det är ju en del i att säkerställa att man har en ordnad förvaltning utav också det djurslaget. Och min ambition är att vi ska ha en ordnad förvaltning för allt vilt i Sverige, både rovdjur och vanligt vilt. Tack så mycket, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, och Markus Selin, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. För ett par år sedan så lovade statsminister Stefan Löfven att asylinvandringen skulle medföra en ekonomisk förtjänst för Sverige på lite längre fram. Detta har jag försökt att få ett svar på, exakt hur man har räknat och vad det här med lite längre fram i praktiken betyder. Jag har frågat jämställdhetsministern, jag har frågat den förra jämställdhetsministern, jag har frågat statsministern själv, både i skriftliga frågor och här i kammaren. Men samtliga regeringsföreträdare har hittills vägrat att svara. Det är nästan som att man börjar misstänka att statsministern bara häver ur sig saker utan att tänka efter först. Men finansministern är ju här, och hon om någon borde ju ha järnkoll på detta. Så jag skulle gärna vilja att Magdalena Andersson berättar för kammaren: när kommer asylinvandringen att medföra en samhällsekonomisk förtjänst? Och hur har man räknat? Tack! Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, jag börjar med att säga att anledningen till att vi har asylinvandring handlar ju inte om ekonomiska kalkyler, utan det handlar om att ge skydd för människor som är på flykt och som annars skulle riskera trakasserier eller fängelse eller tortyr i sina, eller till och med död i sina hemländer. Sen vad effekten blir av asylinvandringen handlar naturligtvis om i vilken utsträckning som människor får möjlighet och också förutsättningar att komma i arbete. Därför att när människor arbetar och bidrar med skatt, ja, då kan man ju förutom arbeta bidra till samhället med sitt arbetsinsats, så får man naturligtvis också in skatteintäkter. Så svaret på den frågan kan ju bara ställas när vi vet hur snabbt det går för människor att komma i arbete. Och där ser vi att under den här regeringens arbete så har ju hur snabbt det går för nyanlända att etablera sig på arbetsmarknaden har ju förbättrats betydligt, så att det är betydligt snabbare idag som nyanlända kommer i arbete, och det är bra. Tack så mycket. Då går det till Markus Selin, Socialdemokraterna, Sofia Westergren, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har en fråga till landsbygdsminister Jenny Nilsson. Den 1 november föreslås en ny lag träda i kraft. En lag som införlivar EU-direktivet 2019/633 i svensk lag. Om den träder i kraft så medför den förbud mot otillbörliga handelsmetoder vid köp av jordbruks- och livsmedelsprodukter. I Sverige har direktivet mest blivit känt som UTP. Beroende på vilka intressen vi lyssnar till så finns det olika perspektiv hur direktivet bör implementeras. Somliga reser farhågor kring konkurrenskraft, andra efterfrågar starkare skydd och vissa avsaknad av så kallad omsättningstrappa. Vilka gynnas av den här nya lagen, och vad ser regeringen för fördelar när den implementeras? Tack! Tack, statsrådet Jenny Nilsson, varsågod. Tack, fru talman. Ja, utifrån mitt perspektiv så är det här en viktig lagstiftning som vi nu får möjlighet att implementera i Sverige. Det handlar ju om att jämna ut konkurrensmöjligheterna mellan små och stora, mellan köpare och säljare. Vi har ju i Sverige tagit en livsmedelsstrategi förra mandatperioden. En av de viktigaste utgångspunkterna i den handlade om att man behövde säkerställa att lönsamheten i livsmedelssektorn ökade. Då inte minst för primärproducenterna och de små aktörerna i förädlingskedjan. Det här är en tydlig hjälp i det arbetet, givet att man då får betydligt mer jämnt maktförhållande mellan aktörerna på marknaden. Det här lagförslaget är nyligen skickat till riksdagen, och jag ser fram emot en behandling som ska bli här. Och jag förutsätter också att alla partier som har stått bakom livsmedelsstrategin kommer att stå bakom också det här förslaget, som har tagit hänsyn till de synpunkter som fanns i remissrundan exempelvis. Tack så mycket, Sofia Westergren, Moderaterna. Så då blir sista frågeställare. Varsågod.
Tack, fru talman. Min fråga går till landsbygdsministern. Och det gäller djuren och hästarna behöver undantas konsumentköplagen. Vid en tidigare debatt sa ministern att hon var nöjd med hur djurskyddet fungerar och att det är köparen som ansvarar för hästen under rättsprocesstiden. Men hästkunniga människor säger att verkligheten är att hästar far illa under rättsprocesstiden. Att det står i lagen att hästar ska lämnas tillbaka i väsentligt oförändrat skick saknar innebörd i verkligheten. Ofta gråter säljaren när hästen kommer tillbaka till dennes försorg. Och då är det för sent att föra ett skadeståndsmål mot köparen eftersom då är papperna påskrivna för förlikning eller annat domstolsbeslut. Så därför vill jag fråga landsbygdsministern om hon ser att djur och hästar far illa och vill se att levande djur undantas konsumentköplagen. Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Sofia Westergren. Framförallt så vill jag som ansvarig minister för djurskyddsfrågor inte se att djur far illa överhuvudtaget. Vi ska ha en stark djurskyddslagstiftning och vi ska ha bra verktyg för att säkerställa att den följs. Och då talar jag om möjligheter till kontroll, effektiv kontroll och också sanktioner. När det gäller det senare delen, sanktioner, så har vi haft en utredning på det som nu håller på bred, så kommer komma till riksdagen någon gång under det här året, strax före eller strax efter sommaren. Och det är jätteviktigt i sammanhanget. Det jag vill betona och poängtera det här kopplat till den här frågan, det är ju att den som har ansvar för ett djur, den som håller djuret, är alltid den som har ansvar för att djuret mår väl. Det finns inga undantag för det. Det finns inga undantag om det pågår en rättsprocess eller någonting annat. Utan här gäller lagen och det ska den göra. Konsumentlagstiftningen är ju en annan lagstiftning och där tittar man inte på att undanta det helt enligt utredningsförslag, men man gör en del justeringar. Den frågan är nu under beredning och kommer att lämnas när den är klar. Tack för det. Tack. Och därmed var dagens frågestund avslutad. Jag tackar samtliga statsråd och frågeställare för att ni har delat.